Inget. Det är jobbdags. Det är dag typ 134 kanske. Det är en tisdag och det är typ 5-30 någon maj. Och ja, skolskov igen. Allting var bra tills typ igår kväll när skolskovet började gå upp typ. Eller rätt sagt, skolskovsplatset började gå upp. Så nu har jag skolskov igen, så det är skönt. Hoppas ni har en roligare dag än jag har. Ska åka till jobbet.